Hej! Välkommen till Youngster Food. Nu är vi tillbaka igen. Idag ska vi göra en, ja, vad ska jag säga, en riktigt bra rätt med tanke på årstiden. Vi ska göra en soppa. Soppa och tar ofta lång tid, lite bökigt och sånt där. Men idag ska vi göra en enkel, snabb soppa som min snart 20-åriga dotter gillar väldigt mycket. Så där, häng på nu. Nu kör vi. Så där, då har vi kokat upp en liter vatten. Här har vi förberett grovt hackat en gul lök. Sen har vi oxbuljong, vi har grönsaksbuljong och vi har hönsbuljong. Nu skickar vi i det här. Så. Och där har vi liksom basen vi kommer att utgå ifrån sen. Nu ska vi låta den här koka upp och så får den koka i 5-7 minuter ungefär så att vi har en god smak att börja på. Vi gör väl en liten sån här liten transition i filmningen igen så kommer vi snart tillbaka igen. Så, nu lyfter vi på locket här, så kikar vi. Här har vi alltså våra buljongtärningar ihop med löken. En liten touch malen svartpeppar där i. Och sen tar vi våran påse med frysta grönsaker. Frysta grönsaker är jättebra. För de håller näringsvärdena precis lika bra som färska grönsaker. Så det är absolut inget fel att använda. Får vi se hur hungriga vi tycker att vi är. Vi är inte blyg inte, utan vi har i alltihopa. 1 kilo grönsaker. Så. Så där. Nu kyler ju de här ner rätt hårt eftersom de är frysta. Så där. Lägger vi på locket igen. Nu vill vi ha ett uppkok på det där igen. Och så låter vi det koka ytterligare. Nu kokar buljongen ungefär, jag sa 5-7 minuter, jag tror vi kokar den i 3,5-4. Så nu ger vi den här 5 minuter med de frysta grönsakerna istället. Så tar vi igen lite tid där, så kommer vi strax tillbaks igen. Swirlar vi! Nu är vi tillbaks igen, nu har vi fått upp soppan så den har börjat koka. Tog lite längre än vad vi hade räknat med faktiskt. Kanske 5 minuter ungefär innan ens grönsakerna börjar koka. Vad som är viktigt här, det är att ni tar upp en liten morot så här. Kan jag stoppa in? Det går fort alltså. Nu är snart på G. Jag vill ha lite grann tuggmotstånd kvar i det här. Så jag kommer att ta dem lite tidigare än vad kanske ni vill göra. Men det är en smaksak igen. Man kan även kasta in en vitlöksklyfta eller två i det här också om man tycker det. Men man behöver inte alltid gå runt och lukta lite halvtaskigt sådär. Vi kommer att garnera det här sen. Och jag gillar ju när det är lite spicy, lite hot sådär. Så har jag lite färsk jalapeno som vi kommer att lägga uppe på. Tycker man att det blir för starkt, man råkar krydda lite för mycket i en gryta eller en soppa eller någonting. Då tar ni fram en sked, lite crème fraîche eller lite gräddfil, lägger en klick i och äter det med. Funkar jättebra. Gjorde jättestark chili con carne till exempel. Ta med lite yoghurt eller lite gräddfil eller någonting. Gifter sig jättebra och det tar ner hettan betydligt. Så nu kör vi 2-3 minuter till. Sen ska vi plata upp det här och så ska vi äta en god soppa. Okej. Våra korvmedaljonger åkte i med en jäkla fart. Kocken han tog tag i burken och så kastade han i dem när han tyckte det var lagom. Så de har väl varit i ett par minuter de också nu. Så det hann jag inte riktigt med ens att trycka på rätt. Men nu ska det nog vara nästan klart här. Nu sitter vi och väntar på att då tar kocken över igen. Och den här gången får vi hoppas att han inte är snabbare än... Ja, den här gången var väl armen snabbare än hjärnan helt enkelt. Ja, jag tittade på klockan och sa att nu ska vi köra 2 minuter till, sa jag. Så fort klockan blir 22 skickar vi korven så kör vi den till 24 enligt den tidsgränsen vi har just nu. Så Max har att titta på klockan 22, då kastar i korven och sa att du skulle inte spela in det där. Det är klart vi skulle ha gjort det. Och nu har hon slagit över till 24 precis. Så nu är vi nöjda. Så, stänger vi av. Tror ni att det här går att käka nu? Ta-da! Sådär, nu ska vi lägga upp det här. Sådär, då ska vi lägga upp lite. Och sen det här med grönsaker. Det finns ju massor med grönsaksblandningar och grejer. Och det här är naturligtvis också tycke smak. Gillar man broccoli, ja men ha i broccoli. Det är liksom ingen skillnad. Så där. Så några färska jalapeno-skivor på det här.
så vänder jag ner dem sen så blir det lite hot and spicy. Så där, korven som jag använt, det är en chorizo. Det kommer ni att se efter inslaget sen. Så här har vi mycket lättlagad soppa. Nu tog det ju 5 minuter extra väntetid där när grönsakerna åkte i från vad så kalla. Men totalt så har vi väl kanske hållit på 12-14 minuter någonstans, även med de 5 minuterna. Så länge det tar inte att göra en riktig soppa. Vill man göra en mulligatawny sen så att du har en vit krämig soppa, då tror vi gör en sån längre fram med lite grädde, lite redning och grejer, och så kan vi purea lite. Vi kan göra lite olika om ni vill se soppa. Annars så skiter vi i det bara. Här är dagens i alla fall. Grönsakssoppa med korvslantar, chorizo och lite färsk jalapeno. Lycka till i köket. Vi ses på fredag. Då är det dags för drinken igen. Skål på er i förskott. Kanske det dyker upp någonting annat spännande emellan. Det vet man aldrig. Följ oss. Tryck på prenumerera. Tryck på klockan. Välj alla. Då kommer ni garanterat att få en flash när vi får för oss att lägga ut något dumt. Ha det så bra så länge. Ja, det vi har använt i våran soppa idag så är det en sommargrönsaksblandning. Vi körde i för att få lite matigare, lite chorizo-slantar. Vi använder lite gul lök. Och sen tricket för att få en riktigt bra soppa är 3 olika sorters buljongtärningar. Där vi har hönsbuljong, vi har grönsaksbuljong och vi har köttbuljong, oxbuljong, kalla det vad du vill. Men det är de 3 kommer vi att mixa ner i buljongen, och sen utöver det så har vi vatten, lite salt, lite peppar.